om jag ska vara riktigt, vi träffades ju faktiskt en kortis i somras. Ja, otroligt märkligt. Alltså så jag var märkligt. Helt slut. Vi kan väl titta på det, eller hur? Titta ska du få se här. Men när jag står här bak och sjunger tillsammans med publiken så plötsligt knackar någon på axeln. Och vem dyker upp om inte? Oskar Magnusson! Härligt! Aha. Ja, hej. Jag är med mina barn. Har ni åkt karuseller? Ja, men det är bra. Härligt. Oskar Magnusson! Härligt! Ja, men det var helt sjukt. Vi hade precis sjungit Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. Ja, men grejen, jag gick med mig. Jag hade varit på Liseberg hela dagen, var helt slut och snurrande grejer. Det går inte, nu 41, det kanske slut börjar det, att man inte kan det. Går den här rakan och ska jag gå till hotellet och så säg, börjar det precis när jag står där. Jag, vem är det som sjunger det? Det var Uno. Uno. Så gick jag ner och då kom du som ett juhu. Då var tvungen att... Han gjorde så, han knackade mig på axeln så sen snitt jag in dig i sändningen. Ja. Ja, härligt, du ska vara med oss här hela kvällen och också hela Sven Ingvar ska med och vi ska få höra på härlig musik. Men vet ni vad? Nu ska vi ta och spela ettans bingo.